Hej! I den här videon så vänder jag mig till dig som köper in eller beställer utbildning eller är den i din organisation som kontaktar utbildningsavdelningen eller utbildningskonsulten eller vem det nu är och säger hej, nu ska det bli en kurs eller det här har vi bestämt. Och som någon som har jobbat både internt i en utbildningsorganisation och som nu jobbar som konsult i mitt eget företag så har jag väldigt mycket saker som jag önskar av dig för att vi ska kunna bygga bra utbildning. Och grunden här är ju ändå att jag föreställer mig att du som beställer utbildning och jag som bygger utbildning är överens om att vi vill skapa resultat. Vi vill att de utbildningslösningar vi liksom bestämmer oss för ger märkbara, mätbara resultat i organisationen. Och för att det ska hända så finns det ett antal fallgropar som jag vill undvika och idag har jag 4 sådana som jag tycker att vi behöver prata om. Den första är att det händer väldigt ofta att någon kommer till en utbildningsavdelning eller en beställare och säger hej, vi ska ha en utbildning om det här. Och då är det viktigt att kunna svara på ett antal frågor. Det första är, vad är problemet som vi försöker lösa med den här utbildningen? Hur vet vi att det är det som är problemet? Och 3, hur vet vi att det är utbildning som faktiskt skulle lösa det här problemet? Därför att många ser utbildning som en slags universallösning, ett plåster som man kan liksom sätta på alla sår i en organisation. Och så är det faktiskt inte, utan det finns massor av saker som utbildning inte kan lösa, utan som handlar om organisationens struktur, om ledarskap, om förutsättningar. Och det spelar ingen roll hur mycket utbildning vi liksom smackar på, för att det är inte det som är problemet. Här kan din utbildningsorganisation absolut hjälpa dig att försöka gå till botten med vad det riktiga problemet är och om vi skulle kunna lösa hela problemet eller delar av problemet med utbildning. Men kom inte och säg det här är utbildningen vi ska ha utan att vara beredd på att förklara vad som får dig att tro att utbildning är lösningen. Därför att vi bygger... Eller jag skulle säga att under min karriär, speciellt i situationer där man kanske inte haft så mycket att säga till om, så har man nog byggt en hel del utbildning som det visade sig var inte det som behövdes och inte liksom löste det faktiska problemet. Och ju längre man har hållit på, ju besvärligare blir man och ju bättre blir man på att fråga hur vet vi att det här är lösningen. Den andra fallgropen jag ser och som jag vill att du ska undvika, det är att komma till din utbildningsavdelning eller utbildningsproducent, din konsult och säga jag behöver en 2 timmars e-learning eller jag behöver en 3 dagars klassrumsutbildning eller vad det nu är. Och det finns 2 sidor av det här som är problematiska. Det första är att du inte vet vad som är bäst format nödvändigtvis. Och det andra är att när du sätter en tidsgräns innan vi vet vad innehållet är, så är ju frågan, kommer det här innehållet få plats? Jag kan oftast ibland känna att någon kommer till mig med liksom 2 liter vatten och ett deciliter och så säger de så här, allt det här måste få plats i ett decilitermått. Så allt det här innehållet ska få gå in på en 15 minuters e-learning. Och det går inte, eller hur? Det är 2 liter vatten, även om jag liksom halverar det så har jag 9 deciliter vatten för mycket för det här decilitermåttet. Så att sanningen är ju liksom att någonstans så måste vi börja i innehållet och kursmålen. Framförallt kursmålen, alltså vad vill vi uppnå? Och när vi vet de sakerna, då kan vi diskutera vad är det bästa formatet för det här? Är det bästa formatet e-learning? Är det klassrum? Är det blandat? Är det inte utbildning alls? Och sen då, hur lång tid behöver vi för att uppnå de här kursmålen? Så att komma och sätta tiden innan vi ens kanske har de tydliga kursmålen, det blir väldigt bakvänt och skapar i min erfarenhet väldigt mycket liksom intryckt innehåll som egentligen inte får plats. Så försämrar förutsättningarna för att det ska bli något lärande, därför att pedagogiken får stå tillbaka för att vi måste liksom mergea in så mycket innehåll. Så att det är den andra fallgropen som jag vill att vi ska undvika när vi jobbar ihop. Den tredje är att man inte vill tänka om kring hur utbildning ska genomföras och vad utbildning är. Så att det kan finnas ett väldigt liksom
fast tänkande kring att men vadå, klassrum är bra, föreläsning är bra, e-learning när man klickar nästa och läser massor av text är bra och jag vill inte ändra något av det här. Men forskning och liksom studier och så vidare, det utvecklas hela tiden och det är väldigt viktigt att vi hela tiden är beredda att tänka om. Vad är bra utbildning? Hur ser bra utbildning ut? Och vad är bäst utbildning för det här ämnet? För de här målen som vi vill nå, det vi vill bygga. Och jag upplever ett visst motstånd i många organisationer när jag vill jobba med blandat lärande. Och det tycker jag är tråkigt därför att det finns väldigt mycket studier som visar att lärande närmre din vardag blir bättre och större chans att få genomslag. Merparten av lärandet sker redan i vardagen och vi vill ju gärna influera det, men vi är fast i någon slags idé om att vi ska liksom lyfta bort folk för att lära sig saker och sen komma tillbaka. Det andra är att vi har någon slags idé om lärande som en engångshändelse. Medans studier visar att utbildning utspridd över tid ger bättre resultat, ökar chansen att man kommer ihåg etc. Så att när vi pratar så kommer jag antagligen vilja göra någon typ av förlängt lärande eller blandat lärande. Så det jag antagligen kommer föreslå är att vi istället för att ses 2-3 dagar liksom koncentrerat och korvstoppa och bara trycka i mer innehåll än vad någon kan hantera. Att vi kanske ses 2 timmar på video. Och sen efter det så har vi lite hemuppgifter och självstudier man kan ägna sig åt. Sen kanske vi ses fysiskt eller digitalt igen, vad vet jag. Beroende på ämne och innehåll och budget och så vidare. Och sen därifrån så får man ytterligare reflektionsuppgifter, hemuppgifter eller liknande självstudier. Och sen ses vi igen, kanske på video. Det skulle ge fantastiska resultat. Men jag kan uppleva att det finns ett stort motstånd mot att liksom fördela ut lärande över längre tid. Och antagligen för att vi är så vana vid att liksom lämna arbetsplatsen för att ägna oss åt lärande och sen komma tillbaka. Trots att det inte ger bäst resultat. Men jag skulle vilja att i vår dialog så fokuserade vi mer på vad som kommer ge resultat. Och sen kanske det blir obekvämt och knöligt för organisationen i en övergångsperiod när vi vänjer oss vid den här typen av upplägg. Så den fjärde saken jag tycker vi behöver prata om och som är en fallgrop som jag ser, det är att vi ser utbildning som något som är standalone. Alltså som att utbildning i sig kommer räcka och ge resultat. Medan sanningen är att för bäst resultat i utbildning så behöver vi saker runt omkring i organisationen. En sån är involverade chefer som följer upp och stöttar i att tillämpa det vi har lärt oss, peppar inför kurser etc. Men det kan också vara så enkla grejer som måste till att det finns instruktioner till när man liksom stöter på det här igen i vardagen. Att det finns support eller superusers när man sen i verkligheten ska börja jobba med ett arbetssätt eller program eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Att det finns manualer, att intranätet är tydligt. Det finns massa olika saker vi skulle kunna göra runt omkring för att öka förutsättningarna då för att det vi har stoppat in i de här utbildningsinsatserna faktiskt omvandlas till riktiga resultat som vi kan använda och ha glädje av i vår organisation. Så, det var mina 4 fallgropar som jag hoppas att du som utbildningsbeställare, utbildningsköpare tittar på och tänker på. Och om du redan tänker på allt det här, då betyder det att du är min drömbeställare, min drömkund. Och ja, varför jobbar inte vi ihop? Det är ju min fråga, för det hade ju varit helt fantastiskt eftersom du redan förstår allt det här. Om du jobbar med utbildning och utbildningsproduktion och önskar att dina beställare visste det här, så får du jättegärna dela den här videon med dem och säga att Linnea besökte insidan av mitt huvud här nyligen och gjorde en video om vad jag går runt och tänker. Så att kan inte du titta på den. Tills dess hoppas jag att du har det bra. Kom ihåg att gilla, prenumerera, gör alla de där grejerna och så ses vi snart igen. Adjö!